Sara Johansson heter jag. Och är författare till det som började som en idé till en svenska Twitter, kallade vi det. Listan som inte skulle bli en lista. Det var inte alls meningen. Jag kommer att berätta vad vi har gjort. Hur vi har gjort det. Svara på eventuella frågor. Jag vill poängtera att jag är inte tekniker. Men jag är idéskapare och har glatt skuttat in till vår tekniker och sagt, kan vi göra så här och så här och så här och så här? Och då har han lugnt och sakligt sagt att ja, det här kan jag göra, det här kan jag göra, det här kan jag nästan göra. Det här går inte, men om vi gör så här istället så löser vi det. Så att jag kommer heller inte, som om vi drar på det här till sessionen här om API:er, jag kommer inte prata kod i den meningen. Däremot så får ni gärna kontakta min kära tekniker som ni strax får kontakt med. Jag vill svara på de frågor jag kan svara på. Jag kommer skicka vidare de frågor jag inte kan svara på. Och så vill jag diskutera. Sara, att jag igen kommer stå där längst ner också. För det är en sån här grej som jag ofta irriterar mig på. Att man inte vet vem det är som står och pratar. David Fenrich är den här nämnda tekniken som har berättat för mig att det här kan jag göra och inte göra. Man når honom på Fnedrik på Twitter. Han har lovat att han ska finnas i närheten just nu, så det är bara att fråga om grejer. Varför gjorde vi det här? Det här är ju den frågan jag har fått ofta. Varför det? Varför gjorde vi en sån här lista? Och vi är mediebevakare. Itelio är ett mediebevakningsföretag. Vi hämtar hem allsköns media och svarar på frågor till våra kunder och levererar relevanta resultat. Och i ett arbete med att skapa ett filter, en filtreringsmöjlighet i vårt gränssnitt, så började vi plocka fram Twitters API. Twitters API menar att man kan välja nationalitet och språk i API. Det funkar inte alls. Överhuvudtaget. Så därför så funderade vi på möjligheten att faktiskt plocka fram alla de här svenska Twitterkontorna. Eftersom vi verkar i Sverige, nästan alla våra kunder är på svensk marknad. Det är intressant att titta på svenska Twitterkonton. Så att där började liksom idén. Och så började jag känna att det här är ju roligt, det här är ju intressant. Det finns ju andra som har gjort det här försöket. Vi har Hampus Brynolf som inte är här idag, som gjorde Twitter Census för ett år sedan. .se har gjort, någon från .se här? Nej. Gjorde en undersökning som baserade sig på intervjuundersökningar som kom fram till ett resultat om hur Twitteranvändning i Sverige är sådär. Och där väcktes vår nyfikenhet. Men hur ser det faktiskt ut? Hur funkar det? Och då fick det lite eget liv kan man säga. Svenska Twitter och Twitterbarometern. Jag ska förklara skillnaden mellan de här två nu. Svenska Twitter är vår tagg och vår titel på den rapport som kom för ett par månader sedan. Där vi plockar fram svenska Twitterkonton, hur de ter sig lite grann. Fortsättningen på det är egentligen att ta reda på så mycket som möjligt om svenska Twitterkonton. Då blev vi kontaktade av Medieakademin. Det är de som lanserar förtroendebarometern varje år och så vidare. Kan vi ta fram Twitterbarometer? Jaha, hur gör man det då? Hur har ni tänkt? Vad är det ni vill ha fram? Och deras önskan var egentligen att titta på opinionsbildning. Räckviddsmått. Hur tänker man kring det? Det klassiska i mediesammanhang är ju att man tittar på hur många läser. Eller hur många förväntas eventuellt se den här artikeln och kanske eventuellt läsa den. Det är egentligen det som är ett räckviddsmått. Men det är det som är snuttefilten för många marknadsförare och kommunikatörer ute i världen. Att man måste ha ett mått att mäta så att man kan visa det för sin ledning eller vad det kan vara för någonting. Och det finns ett behov av att mäta sig fram till saker för att liksom ha någonting att luta sig tillbaka på. Och vi diskuterade
mycket och länge om vad Twitterbarometern skulle göra. För opinionsbildning på Twitter är inte ett helt enkelt... Det är en enkel bara sådär idé. Ja, okej. Okay. Hur kan man göra det här så att jag överhuvudtaget får någon typ av substans där man kan prata om inflytande? Och där, det är Twitterbarometern. För inflytandet är egentligen dels grundade sig i vår lista som svenska Twitter och hur vi har gjort. Och sen så finns det ett redaktionellt filter. Och det är där vi börjar prata lista på riktigt. Där vi diskuterade Medieakademin och den här gruppen som är projektgrupp för Twitterbarometern. Faktiskt la ett tyckande och tänkande på de olika twittrarna som kommit upp. Svårigheter där. Ja, ni kan tänka er själva hur man börjar. Vi plockade fram 300 namn. Twitter eller Twitterkonton rättare sagt. Och började så här, men vi måste ju kategorisera det här för att göra det tydligt och för att vi faktiskt ska kunna leverera någonting som kan bli en Twitterbarometer. Och redan på första namnet så stötte vi på patrull. Det var helt omöjligt i stort sett att göra det på ett sätt så att alla blev nöjda. Är Fredrik Wikingsson journalist eller nöjespersonlighet? Är för Annika Lantz journalist eller komiker? Vad är egentligen Jonas Gardell? Är han författare eller är han... Där satte vi ner foten och sa att men okej, de här Twitterkontorna får inte lov att figurera i mer än en kategori och vi kategoriserar. Och så satt vi och gjorde det. Det tog många timmar och mycket diskussioner. Men där fick vi i alla fall en kategorisering. Tankegångarna egentligen gick ju ganska mycket i att visst, det här är ju dels att det här kommer att bli diskuterat. Det visste vi ju redan innan. Det här kommer att, folk kommer att reagera på det här. Vi diskuterade många gånger så nämndes ordet Twitter-eliten i vårt lilla diskussionsrum där vi satt och plockade fram och funderade på okej, hur kopplar vi det här? Hur ser det ut? Och där, det är där jag vill gärna diskutera sen också hur ni ser på det hela. Det här är egentligen vad jag har gått igenom också. Det är jag och David som finns på, som är på Itali som har plockat fram det här. Och det är det vi som har stått för rådatan. Det är vi som har knackat kod så att vi kan använda Twitters API på ett rimligt sätt. Medieakademin, det är de som står bakom och är avsändare på Twitterbarometern. Det är de som också står som avsändare på det redaktionella filtret. Och de består i den projektgruppen av Adam Vladis som vanligtvis finns på Welcome. Karin Hjulström som är journalist och författare. Och Johan Lindgren som också jobbar på Welcome i vanlig fall. Så att där har vi, du får gärna prata med dem också på Twitter under tiden för jag har annonserat att det diskuteras. Hur gjorde vi då? Svenska Twitterkonton. Det är den första problematiken. Vad är ett svenskt konto? Och där hade vi en rad med beslut att ta. Vad är ett svenskt Twitterkonto? Då kom vi fram till att ett svenskt Twitterkonto är om det är en location eller en plats. I det här fritextsöket, eller fritextrutan man kan fylla i på Twitter. Vilken plats man vill tillhöra när man skapar sitt konto. Så kan man skriva Sverige, man kan skriva hemma på soffan och man kan skriva Mölndal eller vad man nu är någonstans. Och då har man en svensk plats i sin location eller Sverige. Så då är det svensk. Det var vi överens. Men det finns ju många som inte har det. Eller har den här hemma på soffan och den är ju svår att säga om den är svensk eller inte. Då bestämde vi oss för, har man skrivit sin presentation eller bio på svenska, då är det också svenskt. Och då har vi våra textanalysverktyg som avgör om det är svenskt eller inte.
Ytterligare så missar man en massa folk om man det upptäckte vi, för vi plockade fram först 153 000 konton. Men insåg att självaste Carl Bildt kommer inte med i den här mätningen om vi faktiskt inte gör på ett annat sätt. För att han har inte skrivit någon location och han har heller inte skrivit någon svensk bio. Vilket är ett problem då förstås. Då har vi ytterligare tweakat vår metod att vi tittar på konton som är följda av många svenskar. Och har man osedvanligt många svenskar i sitt följe så tittar vi på dem separat och säger att okej, det här är ett svenskt konto. Vilket kräver en del jobb. Men det är gjort. Så att nu har vi den officiella siffran är 225 000 stycken. Svenska konton. Och det korrelerar ganska bra om man tittar på Twitter census och den metoden, och om man tittar på Twittoppen och den metoden, så har vi en ganska bra, det stämmer. Vi var ju givetvis nyfikna på hur svenska Twitterkonton beter sig. Vilka skriver, hur många skriver att de är journalister till exempel? Hur många finns det i Borås? Och alla de här frågorna som börjar dyka upp. Alla som är från Borås är jätteintresserade av hur många som också twittrar i Borås, upptäckte vi. Eller de som jobbar som kommunikatörer är jätteintresserade av hur många fler som säger att de är kommunikatörer. Så där har vi sammanställt. Den första rapporten så fokuserade vi på medie tillhörighet, för det var det som vi jobbar med medier, våra kunder jobbar ofta med medier, och det blev det som var mest intressant. Men man kan givetvis göra den undersökningen på i stort sett vilket yrke som helst. Så kommer vi då till räckvidd. Och där gjorde vi ett antal val i den metoden. Vi tittar på svenska följare och räknar dem. Vi tittar på de svenska följarnas följare och räknar dem. Vi väger samman det med antal svenska retweets. Och då får vi ett poäng, eller vad man en siffra på hur inflytelserikt. Det här är ett laddat ord. Inflytelserikt ett konto är i Sverige. Och det vi ska diskutera sen. För det är vårt val. Man kan väga in en massa andra saker. Det är vi har valt att mäta räckvidd, inte interaktion, inte hur mycket man twittrar, inte om man har flest följare utomlands eller sådär. Utan det finns massa saker som är frågeställningar kring det här. Och svårigheten i det är att göra begränsningen och göra metoden så att den är transparent nog att kunna göras om. Vi kan hitta på en massa saker och vi kan göra antaganden utifrån. Men vi ville plocka fram rådata som var så pass säker så att vi faktiskt kunde dra slutsatser efteråt. Och vårt uppdrag i den här Twitterbarometern var att titta på räckvidd. För att då kan man säga någonting om inflytandet. Inte på interaktion. Jag vill bara påpeka det en gång till, för det är verkligen inte... Det finns många av de här, de allra flesta i den 300-listan som finns högst upp, de följer väldigt, väldigt få. De följer inte tillbaka helt enkelt. De har inte en dialogtanke sin på det sättet. Även om de twittrar mycket och de svarar på tilltal och allt det här på Twitter, så är många som har reagerat på att ja, men de följer ju inte det som är meningen med Twitter. Att prata med varann och att följa varann och diskutera. Nej, men det är inte det vi har mätt, helt enkelt. Frågor förresten? Alltså, shoot, det är något. Det blev ju en himlans uppståndelse när vi hade gjort det här. Vi rådde oss hittills med att titta på hur det spred sig, eftersom det är det vi gör, vi mediebevakar. Och vi följer hur medier rör sig och över
över hela medielandskapet. Och vi hade första dagen så gick vi på en, nu har jag inte siffrorna med mig, men det var en 200 blogginlägg och en 20-tal tryckta artiklar och flera hundra Twitter diskussioner som pågick. Så det blev ett himla halabaloo förstås. Och alla hade de här, alla de här frågorna, och en del svalde med hull och hår och presenterade på ett sätt som kanske kan tyckas lite platt. Men det är så medier fungerar. Så att, vi var inte förvånade och vi var ganska intresserade över hur det slog helt enkelt. Det här är vår Jonas Gardell kommenterar sin egen placering att om jag har förstått saken rätt är jag nog en någon slags Twitterkung. Jag säger bara yes, hit med kaffeflickor. Och då svarar vår tekniker, vad har jag gjort? Hans kommentar. Vilket vi tyckte var väldigt roligt. För det har pågått, jag vet inte hur mycket ni har diskuterat här. Men... här är några andra kommentarer som dök upp. Det var blandade känslor helt enkelt på alla de här Twitter listorna. Listor är ju alltid listor. Alltså det är en listas definition är att man rankar någonting över någonting annat, och det där är ju ett problem. För att vi lägger inte egentligen någon värdering i hur bra man är på att twittra om man råkar komma högt upp i en twitterlista. Eller hur mycket man förtjänar att vara på Twitter, eller hur duktig man är på att interagera. Eller så. Det är inte riktigt, det är inte det vi har mätt. Och listor blir alltid en diskussion. Och vad innebär resultaten? Det är egentligen en öppen fråga. Och där skulle jag vilja ha igång diskussionen. För vad resultaten innebär har jag inga svar på direkt. Utan jag tänker mig att det är ett diskussionsforum. Och ni sitter så tysta och snälla så jag blir lite nervös nu. Vad innebär egentligen resultaten? Vill ni ha dem? Ja. Innebär inte att Itelio har fått väldigt bra PR på sin mediebevakningstjänst? Jo, så det är väl det som absolut. Liksom handlar om det första. Jag är marknadsansvarig på Itelio och jag, absolut, jag, mycket, det var det som började med en idé om hur man ska implementera det i ett gränssnitt blev ju PR, ett stort PR-pådrag för vår del, självklart. Så det sticker vi inte under stol med för 5 år. Samtidigt som vi är så nyfikna och intresserade på hur medier fungerar. Vilket gör att det blir lite så här, det blir att testa gränserna och tassa omkring i medielandskapet. Så det är, jo, absolut. Vi brukar bara bevaka det, vi brukar inte tassa omkring själva. Men värderingen blir ju lite när man börjar prata in, välja använda ord som inflytande och makt. Mm. Och för mig, nu ska ju jag debattera detta klockan. Men att prata inflytande i makt i samma stund som man egentligen pratar rättvist och någonting så oerhört fattigt som retweets. Mm. Som ju kan vara rent instrumentellt och jag kan roa mig och retweeta alla positiva inlägg om mig själv och så boostas det flera gånger om och så vidare. Det är där det börjar bli problematiskt, för du får en grundlista som en omvärld som kanske håller sig lite ifrån den här plattformen förhåller sig till och de facto tror att Britt Stakston är någon person att bry sig om. Liksom. Och här blir det jobbigt tycker jag. Mm. För det är alltså man saknar, för sen är det ju så att den här undersökningen hade kunnat se ut precis hur som helst. Vi har metadisco, liksom det här är metaparadiset ju. Mm. Så att det hade ju skett oavsett. och liksom PR-värdet, det är ju
jättebra liksom, positivt för er. Men sen är det ju implikationen för digitaliseringen i stort som jag vill oss på lite. Som är spännande att fundera på. Och hur vi förhåller oss till och hur vi ser på vår egen eventuella makt och ansvaret som följer och så. Det där är ju som sagt, utöver att vara PR för oss, så är det ju en, för vårt jobb är ju ofta att förstå medier och förklara det för våra kunder. Hur de fungerar och varför de fungerar som de gör, så att vi ska kunna bevaka för dem. Mm. Vilket gör att det här blir ju en liten... ett litet äventyr och en lärdom för oss också, för att det här är så här stort mottagande hade vi till exempel inte fått om vi inte hade gjort det här tillsammans med Medieakademin, som har ett tungt namn, som har förtroendebarometern som de också presenterar, som är bra på att, och vi presenterar det här i samband med mediedagarna i Göteborg, som är en tung plats att presentera på. Hade vi tweetat ut det här lite snabbt, så hade det inte alls fått samma spin. Och det där är också mer än i den här lilla meta-diskussionen. Jo, nej, men jag sa det här till dig igår, men det är väl kanske fler som är intresserade. Jag tänkte, ni gör ju det här i första hand för era marknadschefer egentligen. Mm. Och de är ju inte intresserade egentligen om Jonas Gardell eller Carl Bildt är mest inflytelserika, utan de vill ju veta inom sina vertikaler. Har ni gjort någon mer analys där? Inte än. Och det är ju en förlängning av det här, är ju att utveckla det så att man kan titta på vem är mest inflytelserik i varje bransch. Men där har vi ju igen det här inflytelserika, alltså ordet inflytelserik är ju svårt. För att man tittar på räckvidd, och där en räckvidd inom sin bransch är väldigt, väldigt svårt att mäta. För att är det en bransch som är väldigt aktiv på Twitter, så sker diskussionerna i den sekunden i realtid där det är. Du behöver inte taggas upp, det retweetas inte speciellt mycket, utan det är faktiskt en diskussion som kan föra någonting framåt på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och det är extremt svårt att mäta och få ett mått som man kan använda i gränssnitt mot en kund, där man ska försöka hitta någon typ av konsensus kring räckviddsmått. Som man har gjort för gammal media, där man har räckvidd där man räknar på annonsstorlek och annat. Linda. Men det har ju också med just det, vem kan jag prata med som kan retweeta mitt budskap till mest folk? Om man tar han som gjorde Draw My Followers, som jag inte kommer ihåg. Han pingade ju bara någon via Twitter och sa, jag ska måla alla som börjar följa mig. Kan inte du retweeta det här? Någon stor amerikansk twittrare. Och han twittrade vidare där, och helt plötsligt hade han en kille det var några 100 000 followers, och han insåg att jag kommer inte kunna måla alla de här personerna. Så att, det är ju intressant att bara veta vem är det jag ska kunna prata med som kan retweeta mitt och nå så många som möjligt. Även om inte den personen kanske säger maktfulla saker i stora hela som Jonas Gardell. Nej, men precis. Alltså, där har vi ju att kunna hitta den som är, alltså från som, om man har PR som profession, så är det ju intressant att hitta företrädare som är inflytelserika, liksom man gör i gammal media. Det är ju egentligen bara en parallell till den nya medien, och det är egentligen inget konstigt, även om vi ofta säger att den sociala medien är mer social och snäll och harmonisk, och vi pratar med varandra, och det finns en uppfattning om det, att det inte är alls lika business-tänkande i social media som det är i traditionell media och PR på det sättet. Och det är egentligen en missuppfattning, tycker jag. Även om jag tycker att social media är en mycket trevligare TV-plats att befinna mig på, så är det mer tillgängligt, så är det ändå en PR-arena i mångt och mycket. Om man jobbar med det, ja. Men, alltså det som behövs för den här typen av listor är ju faktiskt en djup analys av samspelet med traditionella medier. För det är ju där det blir. Alltså Jonas Gardells tweets har ju ingenting med inflytande opinionsbildning att göra. I bästa fall har de med
humor att göra. Och han är känd från början. Men han är ju oerhört inflytelserik i den stund han gör en debattartikel om de frågor som han faktiskt driver och påverkar. Vad gäller det sånt som han brinner för. Och det är det vi behöver. Problemet med den här typen av listor är ju att vi blir, tycker jag, när man tittar specifikt bara på en digital arena, så blir det som att vi skapar ett litet ekosystem som är slutet från allt annat. Och att man behöver den här analysen kopplad till hela livet, där det här är en del. Absolut. Vi pratar ju ofta om att det är en väv. Alltså, förut så pratade man om mediemix. Och folk pratar fortfarande om mediemix. Vi mäter fortfarande mediemix åt folk för att det är det folk vill mäta. Men vi vill ju gärna få våra kunder att diskutera en medieväv. När, som du säger, när Twitter går till att är man inflytelserik på Twitter, att man faktiskt också når gammal media och tvärtom, att det blir en väv mellan medier. Det är då det blir riktigt kraftfullt. Är inte problemet egentligen ordet? Ja. Inflytelserik. För att jag menar, om du skulle säga de svenska twittrarna med störst räckvidd, då får man plötsligt att förstå, okej, vi kan liksom jämföra det med våra gammelmedia. Men alltså, däremot om du tittar på amerikanska arenan, där kan du liksom lätt säga att Robert Scoble är superinflytelserik i techsektorn. Han kan sänka eller liksom höja ett helt företag, även stora företag som Google och Microsoft och så vidare. Och den, då pratar du ju inflytelse. Här, jag tror att ni en annan titel på det hela egentligen. Och det där, ja, precis. Och det där är ju egentligen en riktigt bra diskussion. För att där vi har ju pratat om vad kallar vi det här? Och vi började med att prata om räckvidd. Vi pratade om räckviddsmått och hur skulle man göra det här. Det här med inflytelserik och opinionsbildning, det la vi på i Twitterbarometern, för där började vi diskutera vad de faktiskt sa. Och när man gjorde det här redaktionella filtret på Twitterlistan, där rent krasst Fredrik Wikingsson rök, för att han säger faktiskt ingenting som har med samhällsutveckling eller politik att göra. Skjut mig om ni vill, men det var vad projektgruppen kom fram till, så han rök ur den 15-listan. Nej, men det är ju det som är problemet, lite som Britt var inne på, även Scoble. Alltså, Jonas Gardell säger ju väldigt lite om egentligen någonting. Alltså hans räckvidd, var har han då inflytande? Om han inte, och det är lite som där du kom då, så jag orkar inte ta ner handen, men med vilken sån. Och det är ju där, jag tror termen är problematisk. Jag tror det maskinella som vi måste göra på grund av att det är så mycket data är ett jättestort problem. Och sen när man då adderar en ganska subjektiv filtrering, så har ett ganska stort mätproblem. Absolut, och jag håller med dig, för att det är ett stort mätproblem, alltså just med det subjektiva filtret över det här, det är ett problem. Det är alltid ett problem när man ska lägga till subjektivitet i någonting som är en kvantundersökning. I all forskning så är det svårt att lägga subjektiva saker. Alltså, kombinerar man kvant och kval så blir det en förvirring, och den ska alltid diskuteras. Och det är viktigt att den diskuteras för att man ska få tydlighet i det. Och vi försökte att göra det så tydligt att det faktiskt går att dels att titta på vad vi har gjort och att göra någonting likadant igen. Det är inget konstigt alls. Ja, det måste man ju ge en cred gentemot en annan undersökning. Det är faktiskt bara tidigare när de berättade vad de hade gjort. Det där är viktigt. Alltså, det är alla listjämförelser har vi välkomnat. Ja, men titta hur de ser ut. Itelius lista, om man jämför med Clout eller om man jämför med Peer Index eller så. Det är fantastiskt intressant och roligt, för att det är olika metoder som jämförs med varann och man får olika resultat. Och då kan man börja diskutera, vad innebär det? Och det är ju sånt vi välkomnar och tycker att, ja, men gud vad kul. Ska vi inte fortsätta att diskutera det? Kanske vi kan nå någon typ av
Det kanske kommer ut något ännu bättre av det. Men får jag bara en fråga till? Ja, absolut. Vad sa du? 225 000 konton hade ni kommit? Ja, 205 000 konton hade jag. 205? Ja. Och så pratar man om Twitter som inflytelserik i Sverige. Ja, Sveriges mest inflytelserika ändå. Ja, men, ja, men, ni ja, visste men, att det skulle bli så. Kom ja, igen. Liksom. Ja, ni visste att det skulle komma. Jajamän. Och då ska man ändå betänka att 11% av de där är helt inaktiva. Ja, precis. Ja. Säger jag själv nu. Ja. För det är väl det som är intressant. Alltså, hur många av de här 205 000 är mer och mindre aktiva? Och la ni någon nivå på liksom, aktivitet? Ja, vi var lite fega där faktiskt. Den första undersökningen och sa att aktivitet är också en subjektiv bedömning. Och listade egentligen, okej, okay, så många har tweetat den sista veckan, den senaste månaden, senaste 3-månadersperioden, 6-månadersperioden och året. Och innan dess så har man inte haft någon aktivitet i sitt konto det senaste året, så bestämde vi oss för att då är man faktiskt inte aktiv. Men vi hade den här diskussionen, om man tittar på David Snedrik här. Han och jag har väldigt stor skillnad på våra konton. Jag är lite semiaktiv och har några stycken följare. Fredrik, ganska aktiv i sina kretsar. Tech, har inte speciellt mycket följare och inte speciellt aktiv. Men däremot så anser han sig att vara en aktiv twittrare som kanske lägger något inlägg var tredje vecka eller så kanske, eventuellt oftare ibland. Och där började vår diskussion, men vad är aktiv för någonting då? Alltså är man aktiv på Twitter om man är och bara läser? Jag skulle jag säga automatiskt. Men det är svårt att mäta i data. Vilket då bestämde vi oss att nej, det är man inte om man bara tittar. Då har man inte liksom en aktivitet. Och det där, är inte det själva definitionen av passiv egentligen? Jo, precis. Jo, fast man kan själv uppleva sig som att ja, men jag är ju, om man då jämför med .se så, undersökning som får helt andra siffror än vad vi får. För att det är en intervjuundersökning där man frågar svenska folket, är du aktiv på Twitter? Eller, nu vet jag inte hur frågan är utformad, men frågeställningen är, finns det på Twitter? Och säger man då ja, så är ju det, då är det en subjektiv bedömning av vad som är aktivitet. Och det där blir besvärligt när man ska göra en kvantundersökning och har en kvalundersökning. De är inte riktigt kompatibla. Så att aktivitetsbegreppet är ju svårt det också. Yes. Båda säger. Ja. Mycket twittrade senast för 348 dagar sedan. Mycket har 302 tweets totalt. Ja. Hur kan hon hamna så högt upp? Anledningen till att hon har många svenska följare. Ja. Många svenska följares följare. Och har de 300, vad var det nu hon hade i antal tweets, har blivit retweetade av svenskar många gånger. För 340 dagar. Och kommer så högt upp. Det känns ju inte relevant överhuvudtaget. Att hon ska hamna så högt som på 85 plats. Men frekvens har väl aldrig, alltså det har väl inte med makt att göra. Alltså såhär, eller inflytande om någon säger en grej som är superviktig en gång ett år. Och det får jättestor spridning. Då kan ju det betyda mycket mer än 400 värdelösa. Nu läser jag ju lite vad hon har skrivit. Och ett stort tack till alla fans av Mona Sahlin på Facebook. Alltså jag känner att tweetsen som är här är återskickad från hennes fanpage på Facebook. Det är de som skickar till Twitter. Och då känner jag också att det är... Alltså om man ska vara helt krass, om vi tittade på mest retweetade listan så började vi tappa hoppet om mänskligheten om vi ska välja. Alltså det var en sorglig läsning faktiskt. Att det mest retweetade, jag minns inte vad det är, Men här kommer vi ju till det redaktionella urvalet, ja. Alltså i relationen till att välja att mäta antal retweets. För det är nästan det som jag reagerar mest över som, igen, återkommer jag klockan 15. Ja. Men alltså, för det där är ju jäklar vilket dåligt sätt att mäta på inflytande.
Och att, mena, det är ju bara också att titta på medielogiken. Om jag går tillbaka och funderar på vad som har twittrats mest vidare av mina, det är ju roliga one-liners liksom, som har väldigt lite med det som jag driver av. Jag vill främja digitaliseringen i samhället liksom. Men mina tunga tweets är ju inte det som leder till den typen av påverkan och inflytande. Det har ju att göra med mediets karaktär också, ja. Så analysen till... Det är snarare med medielogiken att göra. Mm. Ja, och liksom att du gör kopplingen till det traditionella genomslaget, vilka frågor agerar man i, en kartläggning av de här individerna ingår i lobbyaktiviteter som inte syns och så vidare. Det finns en massa absolut. Så, som är spännande. Antalet retweets är ju egentligen, alltså, det är ju delningsidén. Den här, si och så många har haft möjlighet att se den här artikeln, om man då kallar det tweet för en artikel. Men vi har egentligen adopterat det klassiska räckviddstänket på det. Och det är inte helt oproblematiskt. Jag håller med dig med det. För att i den linjen som den här listan uppfattas som någon slags, de här personerna är intressantare att tala med i relation till vissa frågor eller i relation till mediet i sig själv, så kommer det finnas ett värde i att finnas på den här listan. Mm. Om jag kontinuerligt retweetar mina egna inlägg eller någon annans kommentarer om mina inlägg, vilket förekommer oerhört vanligt. Om jag gör det med regelbundenhet, kanske 4-5 gånger på dagen, det skulle mitt flöde palla, för att de ser inte de sakerna om och om igen på det sättet. Och så har man 8000 följare. Det blir ju en oerhörd mekanik och man får spin på saker igen och igen. Mm. Och det här kan du ju jobba med. Du behöver inte ens göra det själv och så vidare. Liksom. Och de faktorerna finns ju där också. Men då får du ju, då får man ju ett inflytande för man för ut sitt budskap om och om igen. Ja, men den analysen måste då göras, för det upplevs som att den här personen av sig själv upplevs så här intressant. Men man jobbar ju med teknik som stöttar uppmärksamheten kontinuerligt. Det är som att trycka ut en ny och ny och ny tidning. Liksom. Ja, och då blir det en verklighet i budskapet. Men har inte alla makthavare en teknik för att fylla sitt budskap så att säga? Jo. Oavsett om man är på Twitter. Ja. Nej, jag bara reagerar just det här med, som du sa med Mona Sahlin där, att det känns ju som, vilket kanske säger emot lite vad Britt säger, men just det här att snarare mäta typ retweets per tweet, eller alltså någon typ av jämnt flöde, så att det inte blir att ja, men Mona Sahlin twittrar 3 gånger, det får jätteeffekt och sen händer ingenting i princip på ett år, medan någon annan kanske har en jämn, lägre kontinuerlig ström av också, vad ska jag säga, ämnesmässigt väldigt sammanhållna och en tydlig inriktning. Precis, för där har vi det du pratar om med nischer och i branscher. Att man börjar prata om aktivitet, twittrare emellan, att man kan identifiera kluster av twittrare som pratar om samma saker. Man kan jobba med hashtags och för Twitters API är ju väldigt trevligt, för att man kan liksom extrahera väldigt mycket trevliga saker ur det. Men det har vi inte gjort den här gången. Det kanske är nästa idé, att diskutera vilka som tillhör ett visst kluster. Men återigen, då blir det också en lista där vi diskuterar då vilka ska tillhöra det här klustret. Man har pratat lite grann i den här taggen, men då kanske inte du får vara med. Och då får man återigen en sån diskussion. Det är lite grann det här att stötta sig mot någonting för att kunna se kartlägga. Alltså jag ser ett stort problem med just retweets, därför att det finns ju lika många sätt att göra retweets som det finns appar. Alltså det som suger upp i Twitters API, det är ju det som en typ av retweets. Men en människa, där man har tagit bort lite för att man lägger till en egen länk, alltså då dyker det inte upp, va? Och liksom, om en person infiltrerar och startar ett ämne och börjar diskutera någonting och sen sprider det sig, då kan det ta slut där. Och så är det retweetat 15 gånger, men ämnet fortsätter diskuteras i 4 veckor liksom. Och då är frågan, är den personen inte inflytelserik? Alltså, på det här sättet så mäter man ju människor där man exakt betyder, ja, det tycker jag också, ja, det tycker jag också, ja, det tycker jag också, liksom. Nu är det en utav 3 kriterier i och för sig. Att du måste, det spelar ingen roll om du lägger ut ett konto som inte har några följare överhuvudtaget. Och nu har vi lagt ett svenskt filter på det här också, ska man komma ihåg. Och har en liten bot som sitter och retweetar saker. Så spelar det ju ingen roll i det här sammanhanget. Nej, men för att de, alltså,
den, alltså retweets, de som ska dyka upp i API:et som retweets, då måste de ju vara ordagrant likadana. Ja, de måste ha en RT framför. Men ja, helst bara RT i Twitters egen app liksom, för att det ska synas. Men ett citat, ett citerad retweet, den dyker inte upp där. Nej. Och jag menar, många appar fungerar ju så idag. Framförallt de som kanske inte använder standardapplikationerna liksom. Och då har man ju plötsligt rensat bort alla de typerna av retweeten ur den här statistiken. Det blir liksom ett livsfarligt sätt att mäta på liksom. Alltså, om vi tar Britt och även jag och en del som har bloggat och pysslat med det här ganska länge. Så ja, men det stora inflytandet ligger ju i sådana fall möjligen när man twittrar ut en länk till någonting man faktiskt har tänkt lite mer än 140 tecken. För jag kan inte, alltså det är lite, alltså det är väldigt lite data generellt i Twitter, en tweet för att prata om inflytande. Ja. Och det finns inte med här liksom egentligen. Och där tror jag man behöver titta på. Sen pratar vi egentligen, om vi pratar vertikalerna, då börjar vi prata att man ska göra semantiska undersökningar. Då börjar vi prata intressant och saker. Ja, men precis. För det där har vi ju möjlighet att göra, men har inte gjort den här undersökningen. För att det är ett mycket, mycket större jobb. Alltså det är mycket, mycket större uppdrag att göra. Och är det här det som började med idén att man ska kunna filtrera svenska tweets och titta på det och kanske titta på vilka som följer dem som man väljer ut till att göra Twitterbarometern. Framtiden är alldeles öppen. Vi kan hitta på något sådant här jätteroligt. Just det här med kluster tycker vi är jätteintressant. Att titta på hur det ser ut i olika branscher, hur man arbetar med taggar och den typen. Det är fantastiskt, men det är inte de avgränsningar som vi har gjort här. Jag har en liten annan infallsvinkel där. Alltså, ni har ju tjänat utrymmet på det här. Så att säga, ni har nått i ett syfte, så att säga. Men för oss andra så försvårar ju ni faktiskt. Ni får ut ett väldigt enkelt budskap i media hur Twitter funkar, men det funkar ju inte så som budskapet kommer fram här. Alltså, om jag ska få med någon som jag tycker borde vara med på Twitter, så hjälper inte det mig att Jonas Gardell hyllas som någon slags Twitterkung när han inte är twittrare. Jonas Gardell är faktiskt en twittrare av rang. Om jag får lägga ett subjektivt filter, så finns det många på den listan som kanske inte är diskussionsbenägna, trevliga varelser som om man då ska liksom... Men kapitaliserar ni ju egentligen på en, om jag ska vara hård då, på själva communityt som Twitter ändå är. Jag väljer ju inte att se det så, förstås. Naturligt själv. Det är jättebra PR för oss om man ska vara krass. Men där också så startades det diskussioner kring vad Twitter är. Vi tittade på skillnaden med antal artiklar som nämner Twitter i traditionell media. Och förra månaden så var det runt 800 stycken i traditionell media som nämner Twitter, och då inte i bylines och sånt där att följa med Twitter utan i redaktionell text. Och hittills i mars så är det 1200, och då är vi halva mars. Men vad säger artiklarna? Det har jag inte tittat på, men däremot så alltså, mediet som sådant är ju ett så pass nytt, för många nytt medie som man behöver komma in i och som man behöver diskutera i och bli nyfiken på. För att det är ju också en tröskel in att titta på. Då kanske det är jätteintressant att titta på Jonas Gardell, att starta med det och börja titta på hur han diskuterar, för han diskuterar faktiskt. Även Annika Lantz, även om hon inte följer någon, så svarar hon på tilltal på Twitter. Där har vi ju liksom, jag tycker faktiskt att det är promotion snarare för Twitter som medie och som diskussionsforum och som opinionsbildande, om man då ska diskutera det som opinionsbildning, än tvärtom. Nu befinner vi oss i det här metadiskussionsparadiset, så jag är ändå lite intresserad av resultaten. Jag kanske är fel ute, men du skulle kunna berätta om det kanske. Jo, alltså resultat, om man då ska titta på nu. Vem
ursäkta de fantastiskt skittråkiga presentationerna av det här. Vi lever i Linux-land med data som är presenterat i sån här helt oläslig form. Och i broskan så har vi plockat ut det till en trist pdf. Sorry. Det kommer i piffigare form senare. Men håll till god så länge. Det här är egentligen listan. Där man har valt att titta på svenska twittrare, eller svenska följare, svenska följares följare och retweets av svenskar. Vi får plats med 25 sidor. Och vad det säger är ju egentligen att Jonas Gardell är den största. Carl Bildt därefter, Fredrik Wikingsson, som inte nådde listan av de fem mest inflytelserika. Vilket är väldigt intressant, för, men det är en, där har vi verkligen ett subjektivt filter. Både Jonas Gardell och Carl Bildt är otroligt, har mycket samhällsdiskussion i sin aktivitet. Det har inte Fredrik Wikingsson, enligt vårt sätt att se det. Inte heller Alex Schulman faktiskt. Däremot har Annika Lantz en syrlig tjej som är svår att kategorisera dessutom. Och den finns givetvis att hitta på italiu.com/blog. Där ligger alla varianter där man hittar svenska Twitter i allas former, alla listor, alla metoder, hur vi har gjort, hur vi har tänkt, i mångt och mycket. För om man tittar på det här och tittar på vad det är de här människorna gör som finns här, så är det som har hänt här, om man gör en liten minianalys av det hela, det är att man har plockat med sig sitt inflytande i den verkliga världen och plockat med det in på. För att man är, det är väldigt få som ligger i topp här som inte, som har startat som en digital företeelse, digital varelse och fått någon typ av inflytande. Så det är ju också en kritik man kan lägga på det här. Att, vad innebär det? Alltså det är många som är kändisar så som har otroligt mycket medialt utrymme i övrigt som finns här. Innebär det att det blir att de faktiskt är inflytelserika? Eller innebär det bara att ja, Twitter är ganska, vi följer de som är inflytelserika från början? Jättebra ord. Kan man, vad tänker vi att vi gör om detta då? Om du ska vara så självtidigt, så inte bara jag vill öppna diskussionen, vi har pratat om allt, nu har vi gjort det. Kan vi inte prata om vad du tyckte blev dåligt och vad ni skulle göra på ett annat sätt om ni gör om eller när ni gör om det? Dels så på den svenska sidan, redan där så börjar vi diskutera problematiken att hitta svenska konton. För vår första undersökning var vi ganska så här, ja men vi har hittat alla svenska konton. Det känns inte att det var det som någon reagerade på här, utan det var ju andra saker. Ja, precis. Men där skulle vi vilja titta på interaktion. Ja. Att titta på just det här med klusteridé, att titta på vilka som är mest diskussionsbenägna eller som har mest interaktion inom vissa områden. Och då kan man jobba med hashtags till exempel. För att göra en tydlighet, att kunna göra någon typ av eller geografiska avgränsningar. Det är, för våra kunder är det väldigt intressant med geografiska avgränsningar. Ja. Nej, men alltså de geografiska avgränsningarna är fortfarande väldigt, väldigt intressant att nå sin lokala grupp. Och kan man då hitta folk som pratar om eller i ett område, så är det intressant för marknadsförare och kommunikatörer och domslag att kunna identifiera dem. Och det ser vi ju som ett ypperligt steg. Och sen också på branschnivå. Så det är ju liksom, och det hade vi ju gjort om vi skulle lägga ner så här mycket tid och kraft igen, så skulle vi göra den varianten. Sen kommer vi göra om det här. Men vi har ett år på oss, så tänker jag hur vi ska göra.